Det var till och med så att vi hade, jag tror, en ökning med 5,9% under första halvåret av 2017 med nya medlemmar som hade profilen entreprenör eller frilansare. Och det är väl så att våra barn tittar inte på oss och tycker att vi har så jävla nice liv. Ja, utan de tycker liksom att de skulle vilja ha mer frihet. Och det är ju det här. Du får möjlighet att jobba med det du vill, där du är relevant och med den tiden du vill som insats. Jag tror att digitaliseringen är liksom konstant just nu. Och det är väl det enda som är riktigt rättvist. Det är väl ingen som riktigt kommer undan. Utan som kund så är det så, oavsett om du är konsument eller företag, så förväntar dig ett annat typ av bemötande från båda företagen. Så det finns ju en helt annan förväntan från marknaden. Och det sätter ju naturligtvis superstora krav på alla företag. Och där, igen, tror jag inte att det är någon faktiskt som kommer undan. Utan jag tror att digitaliseringen är konstant.